uppgiften som är lite knepigare. 2020. I januari, den sjunde, uppgift 4. OKTH. Och jag tror att det blir relevant för Uppsala också. Vi har en funktion, f av x, stora f, som är integral från 0 till x. Vänta, det här ser ut som fin färg. Vänta. Det här ser ut som fin svart. Vänta, det är fin svart. Vänta. Jag ska ta en annan nyans av svart. Nu ser det här rätt ut. Så här. Så här då. Och vi ska på fråga A. Det här är alltså en funktion. Det här är alltså en funktion som är definierad som en integral. Och den här x sitter här som en integrationsgräns. Medan den här t är snarare integrationsvariabel. På fråga A ska vi göra så här. På fråga A ska vi bestämma P1, alltså Taylor-polynomet av grad 1. P1 kring origo. Kring x är lika med 0. Så låt oss göra det på en gång. Det är så frågan lyder, kort och gott. Så lösning. Vad är det som vi vill hitta för någonting? Jo, det som vi vill hitta är Taylor-polynomet av grad 1. Vilken formen? Jag rekommenderar att ni alltid skriver upp den generella formen innan ni börjar räkna en massa grejer. Så vi vill ha funktion f här. Vi vill ha f av 0 plus f prim i punkten 0 gånger x plus f bis i punkten 0 delat på 2. Egentligen två fakultet, men två fakultet är lika med 2. Gånger x i kvadrat. Det här vill vi beräkna. Så låt oss beräkna en sak i taget. En sak i taget. Så f av 0. F av x är som sagt den här integralen. Så f av 0 är integral från 0 till 0. Integral från 0 till 0 är definitivt lika med 0 oavsett vad vi vill integrera för någonting. Ah, vänta nu. Wait a minute. Jo, just det. Vi ska ju bestämma Taylor-polynomet av grad 1 och då behöver vi inte den här sista termen. Men då blir uppgiften ännu enklare. Den är enklare än jag trodde. Då suddar jag bort den här biten. Den här ska inte ingå därför att Taylor-polynomet ska ha grad 1. Bra. Jo, då är det ännu enklare. Okej, nu. Integralen från 0 till 0. Om vi tänker på aria-tolkning till exempel så förstår ni att om man bara integrerar vid exakt en punkt, då finns det ingen aria under grafen överhuvudtaget. Så den här integralen blir bara lika med 0. Och vi behöver inte hitta någon primitiv funktion här. Men hur deriverar man då? Hur deriverar man här? Jag har gett en ledtråd, men kan ni? Hur deriverar man den här konstiga integralen? Hur deriverar man den konstiga integralen då? Något förslag? Det är det som är analysens huvudsats, som också kallas integralkalkylens första huvudsats. Och den lyder så här. Eller integralkalkylens första fundamentalsats. Den ser ut så här. Låt mig skriva en påminnelse i här. Analysens huvudsats. Integralkalkylens första fundamentalsats. Den lyder så här. Och jag skriver kortfattat bara. Vill ni veta exakt hur den ser ut, kolla i boken. Jag skriver mycket kortfattat här.
den säger så här. Att om vi har en funktion f av x som är definierad enligt en integral av en annan funktion g av t. Dt. Och sen ska vi integrera från en konstant a till variabeln x. Där a är någon konstant som vi inte behöver bry oss om. Någon konstant. Någon konstant. Och då säger vi att derivatan av f är helt enkelt g, alltså den här funktionen som man integrerar med x insatt istället för t. Så här ser det ut kort och gott. Och kortfattat så kan ni tänka så här. Om man först integrerar och sen deriverar man på en gång, så borde man få tillbaka den funktion man integrerade från början. Med skillnaden att variabeln t byts ut mot x. Så då ska jag nu minska den här och göra en ram kring det. Så först vi kan spara som en påminnelse. Förresten, om ni vill veta mer om analysens huvudsats, då kan ni läsa i boken eller kolla på min livestream från 2019. Jag pratade om den här satsen väldigt noga i den videon. Vi sparar och sen sparar vi den här satsen typ här. Okej, och sen nu kan vi lätt derivera den här integralen. Och det borde bli den här saken med x insatt istället för t. Så det blir så här. Vilket innebär att f' av 0 är lika med 1. Men då är vi klara, va? Så svar på den här frågan är, vi är klara, så svar på den här frågan är att Taylor-polynomet av första ordning, det är f av 0 som är lika med 0 plus f' som är lika med 1 gånger x. Ja, det blir bara x. Så, kort och gott. Och det är jättebra att ni kommer ihåg analysens huvudsats. Och det finns en fråga här i chatten. Tam, spelar det någon roll vilken konstant som man har här nere när man integrerar, alltså den här, spelar någon roll? Svaret är nej. Så länge funktionen g är integrerbar i punkten a, så spelar det absolut ingen roll vilken som är den undre integrationsgränsen. Oj. Oops. Oj, ursäkta. Nej, alltså jag mår bra. Det är bara det att när man har talat i 8 timmar så är det där oundvikligt. Det är bara det. Men jag är van. Jag har gjort det här många gånger och det är naturligt att det händer det. Alltså, det händer varje sak när jag tränar till exempel, men det här är liksom ingenting. Det här är bara prat i 8 timmar. Jag överlever. Okej, är det någon fråga i chatten innan jag kör vidare? Fråga i chatten. Vad är det för fråga här? Finns det någon fråga? Om övre, ja, okej. En annan fråga lyder så här. Om man har den här situationen, om det ser ut så här. Ibland så blir det lite jobbigt att övre funktionen är en funktion typ sinus x. Då ska man använda kedjeregeln. Då ska ni använda den här satsen. Och sen ska ni kombinera med kedjeregeln, vilket jag också gjorde förra året. Lite kortfattat, så titta på den om ni vill. Då ska man kunna kombinera med kedjeregeln. Okej, nu har jag svarat på den frågan. Finns det flera frågor? Ja, en fråga i chatten. Var kommer den här slutsatsen ifrån? Ja, jag förstår att
Det är lite svårt här på slutet när man är så trött. Okej, då ska jag förklara. Det kommer härifrån. Det här slutsatsen, det kommer härifrån. Det kommer ifrån den här. Det som jag har gjort är att jag byter p av 0 mot 0. Jag byter f av 0 mot 0. Jag byter f' av 0 mot 1. Och x har jag kvar. Hänger ni med när jag har ritat till så här hit och dit? Går det att förstå? Ja, ja, men det verkar gå bra här. Och sen finns det också en följdfråga här. En följdfråga här. En annan fråga är, men vad händer om man har en integral där den undre gränsen är typ x i kvadrat och den övre gränsen är sinus x? Ja, men då gör ni så här. Den här integralen, den kan ni splitta på det här viset. Ni kan ta det från x upphöjt till 2 till något tal, a, något tal. Och sen tar ni och lägger till en integral från samma tal ända fram till sinus x. Och sen kan ni köra analysens huvudsats 2 gånger. Så, och det har jag också visat. Det visade jag också förra året. Så titta gärna på förra året om ni undrar hur man hanterar den här situationen med två jobbiga gränser. Okej? Okay? Förstår ni det jag försöker säga? Man kan dela upp integralen och sen använder man huvudsatsen 2 gånger. Eventuellt i kombination med kedjeregeln. Titta på videon från förra året. Okej, då ska vi ta fråga B på den här uppgiften och det blir en sista frågan. Sista frågan. Fråga B. Hur ser den här ut nu? Vi ska beräkna ett närmevärde. Beräkna ett närmevärde. För f av en halv. Alltså, f av en halv betyder alltså integral från 0 till en halv av den här. Så. Som bestämmer ett närmevärde för den här som avviker högst en delad på 8. En delad på 8 betyder alltså 0,125 från det exakta värdet. Och tanken är att man ska göra en approximation, men approximationen får inte vara alldeles för grov, utan felet måste vara högst en åttondel. Felet får inte vara för grovt här. Utan högst en åttondel. Så hur tänker man då? Ja, alltså så fort ni ser att man ska beräkna felet i approximationen, då är det antit-Lagrange-termen, eller vad heter det, resttermen på Lagrange-form som ni ska vända er till. Det är det, och det är den enda metoden som man använder i den här kursen. Det enda låter lite för generellt, men jag menar att det är en metod som examinatorn vill att ni ska kunna använda i sådana här situationer. Så låt oss ta och räkna den här lösningen. Och låt oss börja med approximationen, vilket är väldigt enkelt. Från fråga A så vet vi att f av x är ungefär lika med p Taylor-polynomet av grad 1 som är lika med x. För x som ligger nära 0. Och i det här fallet så är x lika med en halv, vilket ligger väldigt nära 0. Och då kan vi använda Taylor-polynomet för att approximera f av en halv. Så f av en halv
är ungefär lika med Taylor-polynomet i samma punkt, en halv, som är lika med en halv. Och jag ska poängtera att den här approximationen duger därför att den här en halv ligger nära noll. Så. Annars så får man inte approximera. Man får inte approximera för långt ifrån den punkten kring vilken man Taylor utvecklar. Nu kommer vi till den svåra saken. Vi måste kolla hur stort felet kan vara i den här situationen. Hur stort är felet då? Så nästa del av uppgiften handlar om att skatta felet. Felskattning. Och vi vill alltså undersöka. Vi vill alltså undersöka absolut beloppet av resttermen i det här fallet. Absolut beloppen av resttermen i punkten en halv. Så låt oss använda den här kända formen som vi lärde oss för ett tag sedan för att tackla den här situationen. Minst att. Kommer ni ihåg hur formen för R ser ut? Kan ni det utan till? Det är så här, va? Om vi utvecklar Taylor-polynom till grad 1, då ska resttermen vara av grad 2. Eller 3 om man vill, men det räcker med 2 i det här fallet. Då ska resttermen vara av grad 2. Så f bis i någon punkt c delar på 2 gånger x upp till 2 för något term c. Mellan 0 och x. Och vi kommer ihåg att f prim av x. Nej, vänta, stora f heter det i det här fallet. Inte lilla f. Stora f heter det i vårt fall. Stora f. Så. Och kom ihåg att stora f prim, första derivatan, är lika med den var lika med e uppe till minus x i kvadrat, om jag minns rätt. Ja, det var det. Och om man deriverar den här, en gång till, så får man minus 2x gånger e uppe till x uppe till 2. Om jag använder kedjeregeln. Kom ihåg kedjeregeln när ni deriverar. Väldigt viktigt. Tappa inte poäng i onödan bara för att man inte kommer ihåg kedjeregeln. Så det här innebär att resttermen är f, nej, det är lika med minus 2c gånger e uppe till minus c i kvadrat delar på 2 gånger x i kvadrat. Och här kan man vaska lite grejer här. Man kan vaska 2 här och 2 här. Så det är ganska trevligt. Vad har vi? Minus c gånger e c i kvadrat gånger x i kvadrat. Okej, vart är vi på väg? Jo, vi är nära målet här. Hoppas att ni har förstått den här långa upprapplingen. Nu ska vi göra så här. Vi ska stoppa in en halv i det här uttrycket. Och sen ska vi komma ihåg att ta med det här med absolut belopp också. Eftersom vi inte bryr oss om felet är positivt eller negativt. Utan vi vill bara kolla på hur stort det kan vara. Oavsett om det är positivt eller negativt. Så det sista som vi behöver göra här är att stoppa in en halv i det här uttrycket och ta absolut belopp. Och det leder till. Kom ihåg att den här en halv är värdet för x och inte för c. Vad gör den oss? En halv i kvadrat är en fjärdedel, så om jag förstår det rätt. Så det blir en fjärdedel c så här. Minus c gånger den här. Gånger en fjärdedel.
Och sen tar vi absolut belopp. Och tar vi absolut belopp så kan vi strunta i några minustecken. Så har vi bara kvar den här. Och faktum är att man kan förenkla ännu mer. Vänta, vad händer i chatten? Ni skriver någonting här i chatten. Går det bra här? Vad händer här i chatten? Det var någon som frågade. Vad händer med x i f bis av x? Varför ersattes x med c? Ja, men det är så resttermen på Lagrange-form lyder. När ni tar fram resttermen, då ska man... När ni beräknar resttermen, då kommer den här täljaren här att vara lika med en derivata med en punkt c insatt och inte x. Titta i kurslitteraturen om ni undrar varför det står c där. Men det här är en känd sats som ni kan åberopa på tentan. Har jag skrivit fel annars, eller? Varför är ni så förvirrade? Är det för att vi sitter så sent nu? Kämpa, kämpa på! Kämpa på, vi är nästan klara här. Kör hårt eller kör hem. Ja, vi är nästan klara här. Faktumet är så här. Låt oss se vad C är lika med här. Som jag sa tidigare, C är ett tal mellan 0 och X. Så C är lika alltså mellan 0 och en halv. Eftersom X är lika med en halv just nu. Låt oss lägga till den här kommentaren. Den här C är mellan 0 och en halv. C är mellan 0 och en halv. Och det innebär att vi kan ta bort absolut beloppet tecknet en gång till. Eftersom C är positivt. C är ett positivt tal. Och den här biten, den här sista biten, den här är alltid positivt. Exponentialen uttrycker alltid positivt. Kom ihåg det. Exponentiella uttryck är alltid positiva. Så vi kan ta bort absolut belopptecknet en gång till. Och bara ha kvar den här. Och för att det här ska bli enklare att resonera så tänker jag skriva så här. Jag tänker trycka ner den här e-biten till nämnaren. Eftersom jag gillar inte att jobba med negativa exponenter, men det är bara en smaksak. Nu ska vi se. Examinatorn, vad vill han? Jag säger han därför att jag vet att det är en han i det här fallet. Vad vill Christian här? Examinatorn vill att vi ska visa att den här approximationen avviker högst en åttondel från det exakta värdet. Så det betyder att vi vill visa att den här saken är mindre än eller lika med en åttondel. Det är det som han vill att vi ska visa. Så målet nu. Låt mig skriva upp vad det är som vi vill visa för någonting. Vi vill nu visa att absolut beloppet är felet. Som är den här biten. Är mindre än eller lika med en åttondel. En åttondel. Om c ligger mellan 0 och en halv. Så hur ska vi göra här? Hur då ska vi göra? Och den är inte så uppenbart som det kanske är. Den är inte riktigt uppenbart här, men om ni har hört knepet en gång, då kommer ni inte kunna glömma det, tror jag. Det som är problemet är så här, hörrni. Det som är jättejobbigt i det här fallet är att det finns två C i det här fallet. Det finns ett C här. Och det finns ett annat C här nere. Alltså det är samma C, men det är liksom C ligger på två olika ställen. Så hur ska vi hantera den här situationen då?
om vi har två C. Och det jobbiga är att den ena ligger i täljaren, den andra ligger i nämnaren. Men hur ska vi göra? Då sitter jag här och väntar. Okej, så här. Nej. Ni ska... Några av er säger så här i chatten. Några av er säger så här i chatten. Om man sätter in C är lika med en halv. Så får man största felet. Men det stämmer inte riktigt. Det stämmer inte riktigt. Och vissa, en annan av er säger så här. Man ska derivera. Och maximera. Man ska derivera och maximera. Nej. Man kan, men man behöver inte. Låt mig säga så här en gång till. Och det här är den sista gången jag säger det. För idag. Så kom ihåg den här. Ni ska komma ihåg den här tanken. När man uppskattar felet, när man uppskattar felet, så är det inte meningen att man ska hitta det största värdet av felet egentligen. Utan tanken är snarare att man hittar ett värde som garanterat är större än felet. Det vill säga att man, alltså till exempel, jag kan skriva så här. Om jag skriver så här så menar jag till exempel att sinus x är mindre än eller lika med 1 och 1 är faktiskt det största värdet av x. Det är rätt. Men om jag skriver så här. Är det rätt eller fel? Är det rätt eller fel att skriva sinus x är mindre än eller lika med 1,2? Säg mig nu, är det rätt eller fel? Ni måste förstå den här. Är det rätt att skriva sinus x är mindre än eller lika med en halv? Det är rätt! Måste jag säga, ska jag säga på en gång. Det är rätt att säga, att skriva så. Och det är exakt den här som jag försöker lära ut. Den här talet som jag ringer in här. Det där talet som jag ringer in. Det är inte meningen att det måste vara det största värdet av sinus x. Det räcker med att det är ett värde som är garanterat större än sinus x. Och tanken är så här då. Det här tecknet betyder mindre än. Eller lika med. Det står inte för mindre än och lika med. Det står för mindre än eller lika med. Och sinus x är inte lika med en halv, är inte lika med 1,2, men den är mindre än en halv. Så det innebär att det här uttrycket är rätt. Okej. Eller? Jag förstår alla nu. Så här. Okej. Vi kan ta det här senare, men nu ska jag gå tillbaka till uppgiften och visa er vad man kan göra. Det som man kan försöka göra i det här fallet är att man kan faktiskt använda två olika C när ni försöker göra den här uttrycket så dåligt eller så stort som möjligt. Alltså så illa som möjligt. Så här kan vi göra. Notera att man kan göra så här. Notera att man kan göra så här. För att hitta ett värde som är garanterat större än eller lika med det här värdet, eller större än bara. För att försöka hitta ett värde som är garanterat större än den här, då kan vi tänka så här. Vi kan försöka maximera den här C. Och vi kan försöka minimera nämnaren. Vi kan försöka maximera C och vi vill minimera nämnaren för att hitta på värsta fan scenarion. Eftersom om nämnaren är minst så kommer hela kvoten att vara som störst. Det är glasklart, eller hur? Det är gymnasiematte. Och för att maximera C så kan vi maximera C med en halv. För det är det största värdet som C kan anta. Och för att minimera nämnaren. För att minimera den här nämnaren så kan vi välja C som det minsta möjliga värdet, det vill säga 0. Då vet vi att den här uttrycket är garanterat mindre än en fjärdedel.
gånger en halv gånger 1 delat på e hoppet till 0 hoppet till 2. Och den här blir, vadå? En fjärdedel gånger en halv gånger 1 delat på 1. Det här borde ni veta, eller hur? Ser ni vad det här blir? Det blir precis en åttondel, eller hur? En åttondel. Så. Och jag ska säga en gång till varför C inte behöver vara samma tal. Titta här, titta här, titta nog, titta mycket noga här. Här använder jag C lik med en halv. Här använder jag C lik med noll. Och jag ska förklara en gång till varför vi inte behöver använda samma tal. Varför vi inte behöver samma tal C. Det är så här. Om uppgiften hade stått så här, om uppgiften hade stått så här. Till exempel. Om uppgiften hade stått så här. Bestäm. F största värde. Om det står så här. Då måste vi använda samma C. Eller samma X. Då måste vi använda samma X här och här. Eller hur? Håller ni med om det här? Håller ni med om det här? Om vi ska bestämma. Om vi ska bestämma det största värdet av F. Då måste vi använda samma X. Både här och här. Är vi överens? Är vi överens om det? Japp, okej. Okay. Jag tror att vi är överens om det. Däremot, den här uppgiften, som sagt, den här uppgiften handlar inte om att bestämma det största värdet av felet. Ni behöver bara hitta ett värde som felet är garanterat mindre än. Det betyder inte att vi ska hitta det största värdet av felet. Och det här är någonting som många missuppfattar, tycker jag, när de läser invariabel analys. Så, och det är därför jag kan med frihet använda ett C här och ett annat C här. Helt enkelt. Eftersom, som sagt, jag behöver inte kolla vilket största värde felet kan anta. Jag måste bara kolla en övre gräns för C. Och det visar sig vara lika med 8 om man resonerar på det här sättet. Förlåt, inte 8, en åttondel i det här fallet. Okej. Ja, jag förstår att många saker känns lite huxflux här, men ja. Och jag beklagar att jag inte har haft er på mina föreläsningar. För annars så hade vi kunnat haft mer tid på oss att gå igenom de här saker och ting ordentligt. Men det här får bli en crash course. Ja, okej. Okay. En annan fråga i chatten. Fråga i chatten. Men om den här metoden skulle ge oss ett värde som faktiskt är större än en åttondel. Betyder det 100% säkert att vi har en restterm som är mindre? Jaha, jag förstår. Bra kommentar. Bra kommentar. Jag ska nu sammanfatta en fråga här i chatten. Det finns en fråga här i chatten. Om vi tänker hypotetiskt så här. Om vi tänker hypotetiskt. Om vi med den här metoden. Om den här metoden ger att resttermen, absolut belopp, är större än en åttondel. Betyder det, kan vi säga någonting om det faktiska felet? Svaret är nej, vi kan inte säga någonting om det riktiga faktiska felet. Därför att om bara för att den här metoden... Nej, vänta, vilken dumhet pratar jag om nu? Förlåt, så här. Så här då. Ett ögonblick. Om den här metoden ger den här. Säg att den ger en delar på den. Alltså en åttondel är förresten 0,125, okej? Okay? Hypotetiskt, om den här metoden ger att felet är mindre än 0,2. Då blir det tveksamt. Förstår ni vad jag försöker säga här? Om metoden säger att resttermen eller felet är mindre än 0,2, då har vi ingen aning om det riktiga felet faktiskt är mindre än 0,125 eller inte. Vi har ingen aning, utan vi måste alltså göra en högre, vi måste alltså skapa ett högre Taylor-polynom, det vill säga Taylor-polynom av högre grad, för att få en finare approximation. Okej? Okay?
I just den här uppgiften så vet vi att Taylor-polynomet av grad 1 duger eftersom det är det som examinatorn bad oss att göra. I uppgift 1 så står det så här. Det står i uppgift 1 att vi ska bestämma Taylor-polynom av grad 1 kring origo. Och då vet vi att vi ska använda grad 1 och inte högre. Men om det inte står så rekommenderar jag att ni testar. Och sen får ni se vilken som fungerar bäst. Ibland fungerar Taylor-polynom av grad 1. Ibland måste man använda grad 2 för att få en finare approximation. Har jag svarat bra på frågorna, tycker ni? Är det någonting mer ni undrar? Jag väntar lite här i chatten och ser om jag har missat någon fråga. Har jag missat någonting eller förstår ni exakt vad jag menar? Okej, alla. Vi gör så här. Den där efterfesten, det får vi ta imorgon. För man ska inte fira för tidigt. Man ska inte fira för tidigt här. Utan vi gör så här då. Att jag säger tack för idag. Och sen ska vi ses imorgon igen. Klockan, samma plats, samma tid. Klockan 8:15 imorgon på den här Twitch. Och jag hoppas att ni kommer tillbaka imorgon. Att ni inte har blivit sådär... Vad säger man? Besvikna på den här pedagogiken. Och imorgon ska vi som planerat tala om integrala och serier. Och det blir en aning svårare eftersom det ändå är den senare delen av kursen. Jag tackar er så mycket för idag att ni har orkat sitta 8-9 timmar på en lördag och lyssna på en snuppe som ni kanske inte alls känner som snackar någon matte. Som ni kanske inte alls läser. Eller som kanske inte är riktigt samma kurs som ni läser. Men ni har liksom suttit med mig och kämpat igenom hela den här showen. Så en sista sak som jag önskar är att jag önskar er en trevlig kväll såklart. Men en sista sak som jag tycker skulle vara roligt att se är att ni kan kommentera i chatten återigen vilken skola ni studerar vid. Så att jag ser lite fördelning av universitet så här på slutet av dag 1. Imorgon ses vi klockan 8:15. Samma plattform, Twitch. Och då ska vi tala om integraler och serier. Aha, det finns en... Aha, Linköping, sitter ni kvar även om ni inte har lärt er om Taylor blir något sjukt bra? Ja, nice. Hej då så länge. Och jag sitter kvar här ett tag till om ni vill ställa några sista frågor. Jag tror inte ni har det, men jag sitter kvar här ett tag till för säkerhetens skull.